Håkan här. Och Helen. 24 januari klockan 18. Då kommer vi att köra en kurs över nätet i EFT och FEFT. Och 5D-tapping. Och 5D-tapping. Vi kommer att hålla på i 3 timmar och det kan bli längre beroende på om ni har frågor och funderingar. Men åtminstone till 9 lär vi hålla på. Och det här är alldeles för bra för att inte känna till egentligen. Så att det här tycker jag du ska vara med på. Mm. Och har du något exempel som du vill berätta om? Oh gud, så här spontant. Helene är inte förberedd på det här. Nej, jag har hur mycket exempel som helst. Egna erfarenheter. För såklart som precis med som alla andra verktyg som vi lär ut så använder vi ju dem såklart jättemycket på oss själva. För att få upplevelsen och se vad som händer och sådana saker. Så att EFT, FEFT har hjälpt mig jättemycket att skifta tankemönster. Ladda ur begränsande program i sinnet som har gjort att jag varit väldigt tidigare väldigt lätt triggad, lätt stressad, ja, sådana saker. Höjdskräcken är borta. Höjdskräcken försvann. Godissuget. Ja, godissuget. Det är skönt. Finns hur mycket exempel som helst. Det här är någonting vi använder nästan alltid när vi jobbar individuellt och coachar. En annan sak jag tänkte säga. Ja. Just nu i de här tiderna. Mm. De så kallade uppstigningstiderna när det kan hända saker i vår omgivning som kryper närmare och närmare och närmare och lätt trigga på ömma punkter. Det är säkert många som upplever att det blir som en slags delning för tillfället bland de som tar in alternativ information, om man ska kalla det för alternativ när de, och de som fortsätter att tänka enligt gamla program och ta in den gamla vanliga informationen. Jag upptäckte själv för, jag vet inte om det var en vecka eller två sedan, så i ett samtal med en nära person så kände jag att jag blev väldigt starkt triggad. Nästan så att jag överreagerade. Kanske någon som känner igen själv att ni har överreagerat någon gång. Att det blir drama för att det är så himla triggande och jobbigt det den personen säger till mig. Det spelar egentligen ingen roll i det läget att jag vet att vad andra personer säger har inte det med mig att göra. Utan det är mitt ansvar om jag ska trigga eller inte. Men ibland så slår det till de där triggerna. Och det gjorde det då. Och då var jag faktiskt väldigt, väldigt, väldigt glad att jag hade EFT-verktyget. En enda sån knackningsrunda och jag kunde puff, sticka hål på den där bubblan och komma tillbaka och tänka och agera helt balanserat igen. Det här kan du inte missa. Nej. Det här behöver alla kunna. Så att, sen då var du med på den här så kommer du kunna visa andra. Det är inte svårare än så. Sen kan man ju fördjupa sig mer om man vill. Men just för att börja använda det och få effekt på känslor som man har i nuet så kan du använda det direkt. Mm. Så att kolla in 5dcoachen.se under öppna event så står allting där. Mm, vi sätter väl länkar under det här klippet ja, också. Ja, precis. Prenumerationsbrev kommer gå ut till de som prenumererar på det. Och 5D-coaching på Facebook kommer vi också skriva info. Så att, hänger ni med där så kommer ni att få den här informationen. Och vill ni får ni ju jättegärna dela den här videon och den här informationen. Berätta absolut för nära och kära. Absolut. Det här är som sagt alldeles för bra för att inte känna till. Mm. Ja, det var det. Ja. Här är vi. Vi fortsätter promisen. Ja. Visst är det vackert? Så här ser det ut. Också. Det är liksom, nu är det vinter här kan man säga. Vi står i ett skoterspår uppe i skogen. Mm, vad är det? 6 grader kallt kanske? Ja. Helt perfekt. Något sånt. Ha det bra. Hej då. Puss hej.